Hej och välkomna till ett nytt avsnitt. Den här gången kommer vi att prata om Apple Watch. De har ju släppt en ny modell. Det kanske många kanske inte visste om eller missade i och med att det är så stort fokus på Iphone-modellerna. Men Apple passar även på att uppdatera sin Apple Watch. Det kommer vi jämföra i den här videon och där kommer vi berätta lite vad som skiljer modellen åt. Vad har uppdateringarna blivit? Ganska stora så det kanske i år är värt faktiskt att köpa en ny Apple watch Klockan släpps den 21 september idag för er som kollar på den. Väldigt snygga färger har de kommit i, men jag kommer gå igenom lite spex, prisskillnader och vad man får och inte får när man köper klockan. Så som sagt, vi börjar väl på en gång och kollar. Eh, direkt så ser vi väl att de ser ganska snarlika ut. Eh, det nya med Apple Watch Series 4. Eh, är priset om vi kollar för första I skillnaden så har de höjt priserna från föregående årsmodeller något där. Eh, vi ser att det finns två varianter med Apple Watch. Dels en med bara GPS-funktionen och en med GPS och som alltså mobiltäckning. Eh, då måste man ha esim kort Jag tror det är bara tre, alltså mobiloperatören tre, som en kan supporta det mot en extra kostnad. Men vi ser då att GPS-standard billigaste modellen och den minsta versionen av klockan kostar då 4795 medan GPS plus Mobile Cellular kostar då från 6000 cirka. Förra årets modell så ser vi att det skiljer sig lite mer än en 1000 lapp 13 1400 något någonting sånt mellan varje modell där så den har blivit dyrare. fast om man då har sänkt Apple Series 3 så skiljer det sig fortfarande faktiskt i lanseringspriset där. Men om vi ser på sammanfattningen här, storleken och skärmytan så kan vi kolla att de har faktiskt gjort de här kropparna något större men skärmen har ju också då fått en betydligt bump-up från förra års modell. Tidigare modeller ser väldigt gamla ut, de påminner mycket om kanske om vi på fronten, typ den första generationens iPad, med de har väldigt, väldigt tjocka kanterna. Vi ser då att de är hörnkantiga, eller vassa kanter, vad man ska säga. Medan då på den nya modellen, series 4, så har de rundare och det är mindre kant, kanter runt om. Vilket gör att den ser mycket mer modern och lite mer tilltänkt ut. Så, stort plus för det. Vi ser också i rena siffrorna vad som skiljer skärmytorna åt just i kvadratmillimeter där. Men det är två nya storlekar, 44 mm och 40 mm mot tidigare 42 38. Men de armbanden kommer fortfarande passa, så de som, armbanden som passade till 42 mm kommer passa till 44 De som har varit till 38 kommer gå att sätta på På 40 mm. Så tänk på det att det går fortfarande att ha kvar dem, vilket är bra. När vi ser att även fast kroppen rent på framsidan har blivit större så har den faktiskt blivit lite, lite tunnare. Vi ser här 10,7 på den nya eller då var 11,4. Så bra att de har gjort den smalare faktiskt. Vi har också en skillnad i då den här processorn. Så den har fått ett S4 i Series 4. 64-bitars dubbelkärning, S4-processor upp till två gånger snabbare än S3-processorn som sitter i Series 3. Så den har alltså blivit betydligt snabbare. Det är vilket jag har vi rapporterat om i tester och så vidare på provat. Och den ganska största, en av de största grejerna i alla fall, är att då Series 4 har en elektrisk hjärtsensor och ska då kunna ta EKG, alltså hjärtrytmen, och sen känna av den. Man ska då hålla dels klockan mot vristen, har man ju såklart på sig, men även hålla fingret på då knappen som är en sensor som då ska känna av de här elektromagnetiska pulserna som hjärtat då sänder när det slår. Det saknar Series 4, så det är den stora nyheten. Dock kommer inte den vara aktiverad från start. Vi vet heller inte när den kommer till Europa. De, om man kollar på series 4-sidan så nämner de inte nästan alls om den här elektriska hjärtkänslan. Det är bara här på den här jämförelsesidan. Så frågan är hur länge vi i Europa behöver vänta på att den funktionen ska aktiveras. Om den ska behöva undergå någon godkännande av någon lackermedelsmyndighet eller liknande. Vi får se. Men också, series 3 har ju en optisk hjärtkänsla men den är alltså så det här har blivit uppdaterat CS4 så alltså den är andra generationens optiska ek Så eventuellt har den blivit bättre än förra året och det är liksom bara ett stort plus det. Eh, CS4 har även falldetektering så den känner alltså om personer som har klockan på sig faller på till marken på ett hårt underlag och om den ligger ligga stilla nu utan att den gör någonting och så kommer den då automatiskt ringa upp larm två, eh, Vilket kan vara väldigt bra i situationer där man utlämnat kanske inte har möjlighet sig själv att eh, kontakta räddningstjänsten. Eh, den här kronan, eller när man snurrar på, eh, den har också fått sån här haptisk feedback. Alltså att den vibrerar något när man vrider på den. Eh, vilket då inte cs 3-klockan hade. Vi kan kolla lite på vad det skiljer sig i finishar. Det har kommit en ny färg, väldigt snygg guldfärg. Det är som ni, tidigare i cs 3 har den bara funnits i aluminium, och svart och rymdgrå även då vissa andra men det var de dyrare äldre de finns inte kvar längre. Men den nya med Series 4 då att den finns i dels aluminiumguld som vi ser där på bilden, väldigt snygg färg. Sen finns den också i rostfritt som är lite så här mer glänsande, mer polerad. Den guldiga där är riktigt snygg och den har också ett pass, väldigt passande armband alltså som de presenterade. Så dock är den väldigt dyr just i rostfritt stål. Så Eventuellt då Linköpings går i så fall i aluminium för min del. Sen finns det också ett speciellt samarbete med RMS. Ett franskt modebelag som har designat klockarmband till klockorna. De finns även i Nike Plus-versionen. Båda två. Series 3 och 4. Vi går och kollar på funktioner så ser vi vad som skiljer dem åt där. Ser vi ser att de har vattentålig ner till 50 meter, det är samma, de har barometrisk höjdmätare, samma GPS, Nya elektrisk hjärtsensor. De har en förbättrad accelerometer i series 4. De har en förbättrat gyroskop. Och nu är alla modeller 16 GB minneskapacitet, vilket endast GPS plus Cellular hade tidigare. Baksidan nu också helt i keramik och safirglas vilket då endast var på gps plus Cellular-modellen tidigare. Så stort plus där att det faktiskt är på båda modellerna. Här ser vi lite skillnad i upplösningen på dem, så vi ser här att de har högre upplösning men även större skärm. Så skulle gissa på att de har samma pixeldensitet där faktiskt. De har också samma ljusstyrka, maximal då. Chippet, det, det som har blivit uppdaterat, så den kommer att vara snabbare i klockan. Vi ser här upp till två snabbare, ett nytt chip det här 3 chippet mot tidigare v 2 eh, Anslutningar, eh, det är samma men det är som är nytt är att de har uppdaterat bluetoothen, det är 5.0, tidigare 4.2, så vi kommer se förbättringar i bluetooth. Eh, strömmen är i princip densamma verkar det vara. Vi ser det ute upp till 18 timmars batteritid som de hävdar då är ett endagsbatteri. Så man kommer behöva ladda det förmodligen när man går och lägger sig för att den ska vara redo igen nästa dag. Men här ser vi då de olika varianterna som finns just i Series 4. Vi har den här rostfritt stål, vi har Nike Plus, eh, sen har vi den här Hermes och sen har vi serie 3 till höger i aluminium. Men intressant och bra att de har uppdaterat eh, så ska det bli roligt att se sen vad hur det känns i handeln. Men ni får gärna kommentera om ni har tänkt att köpa en eller om ni har tidigare årsmodeller så får vi höra sen i nästa video. Ha det hej då!